Vi har fått lite bilder. Vi har efterlyst Lucia-bilder här under morgonen. Och då har vi fått in en del riktigt söta lussehundar och lussekatter, kanske inte minst. Är det Fiona vi har såg först där? Och sen har vi marshmallow. Oj, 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 vilken söt. Va? Oj, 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 vilken skönhet. Nej, inte en lussekatt utan en lussehund. Zingo. Jag tror att jag känner Zingos matte. Jag har en känsla av det också. Kan det vara vår charmade bättre video? Om det faktiskt är AI som har genererat den här. Ja. Det var också min tanke. Jag tänkte först, är det jag som ser fel? Men nej, det var skönt att du hakade på det. Väldigt, AI ser förnurigt nu så det är väldigt svårt att se om det var en äkta. Ja, det syntes ju ganska tydligt. Det passar, också, filter. Det passar också väldigt bra för vi ska ju få tips framöver Nyhetsmorgon på hur man kan använda AI. Tips för nybörjare, det här kanske kan vara ett fint precis, exempel. Ja, exakt. Ja, smart. Men hörni, vi har väl fler bilder va? Ja, Sara tror jag vi hade med oss. Också. Titta där. Oj, en ren. En ren hund. En ren hund. Men utan röd mule. Och sen så har vi ren hund 2. Fyran. Och det där är fyran. Och det heter hunden fyran. Ja, precis. Ja, den heter fyran. Det är Fredrik Stens hund. Ja, såklart döpt efter ja. Oss. Så för att sammanfatta av de här tittarbilderna 1, 2, 3, 4, 5 så var två interna bilder. Nu tycker jag att du och ändå så fattas det två. Majken och Mikael. Du gjorde ändå ett försök. Jag försökte. Jag mästade min stackars fru jäktad på morgonen då Lucia morgon dessutom. Mm. Du, kan inte du hitta någon så här tingeltangel och sätta i håret på Majken? Det finns inte en chans. Vad det är inte jag med. Som kan man ändå förstå. Med liksom morgonstressen liksom. Mm. Så kommer jag det. Ja. Ja. Mia har inte hört av sig heller. Hon nej. Sov gott när jag gick till jobbet. Ja, det låter bra. Det är mitt i natten. Men vi tackar förstås för alla bilder. Ja, definitivt. Inte minst de som kom från internetet.